Idag har jag äntligen fått hem min efterlängtade present från en av mina vänner. Så verkligen jag är en succé vad jag har fått. Jag börjar med att öppna den. Den här kommer från företaget Min Stämpel. Som kommer inslaget jättebra i en kartong. Och det är liksom en personlig stämpel som man kan skapa själv då. Självklart blev det en fjäril då. Och dessa stämplar kommer i en gedigen klämma i stål. Inga slarvs. Alltså det är liksom materialet är gediget. Och här ser man då själva emblemet inuti. Och det är liksom inget bläck som behövs. Utan det blir som ett tryck. Så jag tänkte visa hur det blir i några av mina böcker. Eller två av mina böcker i alla fall. Man sätter klämman eller stämpeln mellan en sida och liksom bara trycker till. Så där. Liksom inget bläck, utan jag förstör liksom inte bokens helhet och testa på en till bok här. Andra boken stämplad och klar. Står till denna bok tillbehör Gullis lästips. Och som ni ser så lär jag ha lite att göra. Då jag har en hundratal, kanske minst 1000 olika barn- och ungdomsböcker som jag sparar, som är kära ägodelar. Som jag kommer behöva stämpla då. För jag lånar även ut mina böcker. Och det är några stycken. Men det här kommer bli sak för mina bokskatter och mitt hemmabibliotek.